igen. Okej. Va? Du har pengar. Det är bra. Då kan du handla på ängen. Ska du spara pengarna? Men vi kan ju köpa godis där. Titta, här är någon som har fina, de har fina kransar här. Vem är det här? Det är Fanny. Titta vilka fina kransar ni har. Jag sparar istället. Oj. Har ni satt i blommorna själva? Jag sparar mina pengar. En krans? Oj, titta den minns. Vad fin. Nej. Jo, förra året. Jag tog kort på det. Den var fejk. Ja, den var fejk. Alltså, det var illa. Du fick en hundring av mig förut, Micke. Ja. Kan jag få tillbaka den? Nej, men jag får tillbaka mina pengar. Får tillbaka? Jag får tillbaka mina pengar. De ligger i min strumpa. Jo, Micke, jag får dem. Alltså, nej, men då kommer jag tappa dem. John, prova kransen. Mamma! Aj, jag vill ha du vill inte handla. Det är då fint. Jag vill inte handla. Här är ni som vill ha lite blommor. Nej, det är lugnt. Men den är titta, oj, det sitter i dina ögon. Du får dina pengar, de ligger i min strumpa. Ja, jag vill inte köpa något. Nej, men de får ligga där då. Halsband istället, eller som hunden. Men har ni... Jo, hon ska kanske vara hemma, för det är varmt där borta. Tänkte vi. Annars måste jag ta med vatten. Vi måste ha med vatten och vattenskål för hunden om hon ska med. Och du har bestämt att hon ska med. Det är jobbigt att vi ska passa henne med en massa hundar där borta. Mormor tyckte att det var bättre att hon var inne, ser du? Kom, Frida. Jag tror att hon tycker det är inte så kul där borta. Hon tycker det är bara jobbigt i värmen. Jag har stängt alla grindar utan sista. Vurpa då? Kom med han då? Han är i källan. Vill du ha den? Det kan du glömma. Det behöver inte ha den. Jag kan prova på Caspi. Varför ser Caspi? Jag har blommor med från din Caspi. Kolla! Hej! Du tränar lite. Ser jag pentad ut nu? Vad är det här för någonting? Tias, kom. Tias. Sätt den varje gång sen när du börjar filma då. Där. Det var
inte bra. En gång till. Det är väl bättre. Vänta, nu måste du säga. Oj. Det var bra. Oj, nu kommer den. Den är stor. Nu är slut filmen. Ja, okay. Det är så spännande. Nu börjar vi ta betalt. Ja. John, ska du göra en gång? Vadå för något? Skjuta. Ja, jag får skjuta. Gör något som blir bra på film. Skjuta inte på mig då. Ja, det bara. Ja. Det kommer säkert fastna någonstans. Är det bara dröp eller? Fastna. Ja. Oj, den försvinner skön. Nej. Har du aj, gräset. Ja. Det var det. Det fattas en det blåa. Sen, det händer aldrig. Det där kommer jag ihåg. När är det sen 15 år? Ja, det är fint. Ja, det var så. Nu ska du sitta och filma också. Ja. Alltså kan jag inte sån där. Tårta! Här kommer den obligatoriska Irish coffin. Dennis, du kommer också få. Snälla Dennis. Caspi, vänta, Jon kommer med din snart. Jon får berätta vilka som är din. De kan du bära in, va? Vilken var Caspis? Fråga Jon. Ska bära in senare. De kan du bära in. Åh, ni var så glad va? Men vad har ni på? Fick du en idag? Nej, men det, jag tycker det är äckliga. Ja. Nu var det lycklig va? Jag håller. Tack. Oj, vad gott. Så gott. Igår snodde du min Caspi. Idag fick du en egen. Nisse var det. Du är lycklig nu va? Har det gott? Men. Vilken din då? Jag får den här. Och den får Dennis. Nej, jag har sett hon eller? Jag fick ett sånt där. Nej, vi får kolla sen. Dennis, jag får titta på. Är det gott, Jon? Det var nog kaffe. Det är gott. Nej, men så sockret och allt här, det är kombinationen. Min sockeriga. Ja, det är ju lite socker, precis. Det var så sjukt. Caspi. Var det massa grädde, det var gott va? Jag sa att det inte var det. Vänta, Dennis, vi tittar. Nu, jag snår det, eller var sitter du? Då hade vi våran... Mitt bästa rubbäck. Titta på honom. Den svarta äta. Och den här stirrar därför att hans mat kanske är sämre. Ett enda, vad heter det, glas. Så när man skulle beställa en öl, då fick man en plastmugg. Och så skulle beställa vi Irish coffee, kom en plastmugg. Kolla! Det var ju på diskot. Alltså, där, eller pappa inte har någon sån här Irish coffee. Men här var det bara för att man dricker till! Det är Dennis! Det var en gång när Krista var här. Nej, och det var inte billigare. För på grund av att det var kaffe för pris. Ja. Så kan man kanske säga. Och jag skulle jobba också. Ja. Men jobbar man? Och en mindre mängd och så plast. Och man liksom, snart har vi 30 timmar. Kasper, är det godkant? Är det gott? 30 timmar. Från 3. Ögonen är talande. Nästan så de står ut. Kolla Kasper, eller Claes, kolla Kaspers ögon. Nu har ni blivit gamla för när ni dricker kaffe. Dream. Ja. Jag får inte.